natt. Där jag mestadels har sovit på barmark. Kanske skrapat upp 3 timmar. Min luftmadrass har alltså gått sönder. Jag måste skaffa en ny. Ligger på 11-12 sekundmeter. Fast jag ska ut och prova i alla fall. Se hur kajaken beter sig. Max 3 timmar. Som heter Fejan. Och det var det mest tekniska och svåra jag har någonsin paddlat. Det kom vågor från två håll. De flesta vågor var ungefär axelhöjd eller över mig. Det slutade med att jag kämpade så mycket så jag spydde och fick snabbt paddla in till den närmsta ön. Och här är jag på Fejan och dricker en sockerdricka. Jag behöver all energi som går. Det var det jävligaste. Ni som har paddlat eller är ute på sjön, så var det ungefär som att komma in i en hamninlopp. Där vågor kommer från 2 upp till 3 olika håll. Och vindböjarna var kraftiga. Ja, jag är glad att jag kommer i land i alla fall. Under passet idag på några timmar så har det sköljt över så mycket vågor över mig. Så att pumpen har fungerat och höften har gått som Tony. Denna salsa dansen. Synd bara att jag inte har taktkänsla och att man är tondöv. Men. Japp, då är det dags att slå upp tältet. Det har regnat en liten stund. Dock har jag fått duscha varmt. Så nu känns det äntligen bra igen. Här ser otroligt fint ut. Det är på läsidan av ön. Då har jag satt upp tältet i regnet och satt upp det nya liggunderlaget. Det blir bara till att mysa ner sig och försöka ta igen så mycket sömn som möjligt från gårdagen. Och jag är helt slut. God morgon.
Klockan är 4 på morgon. Och det blåser fortfarande en hel del på havet. Så det blir lite att sova några timmar till. Så jag hoppas på det bästa. Förmiddag, packar ihop. Sådana här dagar önskar man att man kunde få dela med folk. Lite tung paddling i början, men nu är det helt fantastiskt. Japp. Jag fick lämna det förra stället. Det var de mest otrevliga människor jag har varit med om. Hoppas alla mygg, knott och fästingar hittar dit. Jag har fått paddla nästan två distans. Får avbryta omedelbart här nu. För ett tungt åskväder på väg in. Jag ska försöka hitta någonstans jag kan äta snabbt. Mm.